Vi cyklar för fler och bättre LSSM. Under 3 veckor ska vi ta oss från Landskrona till Gävle. Bristen på funktionsanpassade hem sätter käppar i hjulet för de som ska bo där. Eftersom hemmen inte alltid blir så bra som de kunde vara. Vi borde alla prata om detta. Ingen vill ju bo i en hinderbana. Följ med på vår resa. Nu är vi här för att träffa riksdagsledamöter ifrån Liberalerna och prata om LSS. Så det blir sjukt kul. Bengt Eliasson heter jag. Jag är liberal funktionshinderpolitisk talesperson. Och jag heter Nina Lundström och jag är trafikpolitisk talesperson här i riksdagen. 54%, alltså mer än hälften av Sveriges kommuner, så saknar man LSS-lägenheter. Mm. Vad tror ni det liksom beror på? Dels är det så att vi har ett ökande behov av fler lägenheter. De här personerna mår bättre, lever bättre och har rätt till ett självständigt liv. Så att det är i grunden väldigt positivt att det behövs fler boenden. Sen pågår något negativt också, och det är en kraftig nedmontering av stora delar av LSS från statens sida. Vilket innebär att många personer som tidigare har haft personlig assistans och kunnat leva i egna lägenheter nu får avslag på sina ansökningar av Försäkringskassan. Många av de här medborgarna som man har, de har man ju följt genom skolan och hela vägen. Så många av dem vet man ju om att man ska bo i en gruppbostad sen. Jag tror att det är liksom en kombination av att det är även är dålig planering. Att man har inte legat i framkant i sin planering på LSS. Det är ju en allmän stor brist på bostäder i samhället. Det här är ju bara så att säga toppen av det allmänna isberget. Attityden i samhället har varit att man kan putta den här gruppen lite åt sidan, eller det här behovet lite åt sidan. I många olika saker i samhället när vi planerar så tar vi in massa sakkunniga. Men inom LSS, så när vi frågar politikerna på vägen här, så ser man att här tar man inte in någon sakkunskap. Man tar in när det gäller fysisk tillgänglighet. Som du jobbar med, Nina, liksom att ta sig fram med tillgänglighet med till exempel med rullstol. Hur kan man göra så att man även tar tillvara på den kognitiva tillgängligheten? Men vi har ju naturligtvis ett jättejobb också att göra, att våra lokala företrädare, oavsett parti egentligen i kommunerna, ser behoven och gör någonting åt dem. Och det är ju klart att i ett läge när vi har bostadsbrist och det är en kamp om resurserna, så är det ju vissa på något sätt som inte får det utrymme som behövs. Elisabeth från FB i Söderköping, hennes dotter fick vänta i 10 år. På en lägenhet. Hur kan vi korta ner detta? Det får inte lov att vara så här många år man väntar på lägenhet, för det tär ju på alla. Riksdagen jobbar lite för lite med uppföljning av faktiskt den lagstiftning som finns. Så att det är en sån fråga som vi kan lyfta och se till att vi får en bättre återrapportering och en förklaring till varför fungerar det inte bättre. Ja, för det här går att skärpa upp, det går snabba upp betydligt. Möjligheten till LSS-boende, ja, den är jätteviktigt. Men som du var inne på, möjligheten att flytta ut och leva i egen lägenhet med personlig assistans och kanske upptäcka att ja, det funkade för mig i 2 år, men då behöver jag komma tillbaka igen till LSS-boende. Den här rörligheten som du och jag är vana vid, att det styr vi själva över. Ja, det vill de här människorna också styra över naturligtvis. Och det är det vi måste faktiskt inskärpa. Det här är mänskliga rättigheter vi pratar om. Tar ni det vidare? Vad kommer ni göra? Idag så kommer vi sätta oss i våra kontor som vi har gjort redan nu på förmiddagen, och så kommer vi att formulera våra förslag som vi kommer att driva här i riksdagsarbetet. Just det. Exakt så. Tack så då. Tack så jättemycket. Tack för att ni kom hit och tack för att ni gör det här. Fantastiskt. Tjena. Får jag ställa en snabb fråga? Ja. Funkofobi. Vet du vad det är? Funkofobi. Funkofobi? Nej, jag har ingen aning faktiskt vad jag ska gissa på. Nej, det låter som ett allmänt problem med att fungera normalt på något sätt. Eller vanligt. Eller... Vad är det för någonting? Funkofobi. Alltså det låter lite som typ fobi för funktionshindrade. Man har fobi för vissa funktionshindrade. Kan vi ta en målgrupp så... Jag kan gissa det. Det låter som det. Ja, nej, jag har aldrig hört om det. Jag är själv inte inblandad i att vara sån, tror jag. Alltså jag har en moster som är funktionshindrad. Och det är många som typ har trackat på henne. Och så. Alltså när hon var yngre. Nu blir det ett spontanstopp. Anna Sjöholm har bjudit in oss till hennes boksläppsfest här bakom oss. Hon har skrivit en bok om ADHD och autism i skolan.
berätta mer om boken. Ni är fyra stycken som har författat den tillsammans. Det här är en bok som verkligen har saknats. För det finns så otroligt mycket enkla saker man kan göra. Och det är så enkla saker som att använda tavlan i klassrummet och förklara vad man ska göra och när och hur mycket och hur länge. Minska pratet och öka det visuella. Förhör autism och har du ADHD så blir det mycket svårare att hålla kvar mycket muntlig information. Istället för att man har en hink i minnesförmåga får man tänka att de här eleverna har som en liten espressokopp. Man kanske kommer ihåg det första eller sista. Vad är de så här, 3-5 stycken liksom, viktigaste handfasta tipsen? När man förstår det som är svårt blir det lätt. När man förstår vad eleven har svårt för, då blir det lättare. Välkomna! Roligt att ni vill uppleva ADHD-lådan och hjälpa till med våran kepsundersökning. Vi undersöker om det kan påverka uppmärksamheten om man har keps på sig eller inte i en miljö med många intryck. Byter vi ut hjälm mot keps? Jag har precis testat ADHD-låda. Sjukt störigt! Ja, det var det, va? Berätta, hur kom du på detta? Vad är... Jag brukar beskriva det som att jag saknar intrycksfilter. Jag ser och hör allting som händer. Och så slog det mig att fast det spelar ingen roll hur mycket jag berättar hur det är. För att det är först när man faktiskt får uppleva det som man förstår hur det är. Och då föddes den här idén att jag ville skapa en ADHD-låda. Där vi simulerar och ger en liten hint om hur det kan vara att leva med uppmärksamhetsproblem. Som är syftet med den här. Jätteviktigt. Jag hoppas att den sprider om jättemycket kunskap. Tack. Grymt. Bra jobbat. Nu har vi gjort Stockholm. Vi har träffat 3 stycken lyhörda riksdagsledamöter. Och vi har varit på medborgarplatsen och pratat om Funkar förbi. Och sen har vi varit på en bokreleasefest precis här inne. Och även testat ADHD-lådan. Superintressant. Sjukt störigt. Imorgon hämtar Jonas Olsson och sticker vi till Uppsala.